Där kommer de. Nu, säger han. Heja, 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 heja! Heja, heja! Spring fortare, Johan. Pappa jagar dig. Hur gick det då? Jättebra. Hur då? Bra. Alla var före dig? Nej. Vad säger pappa då? Jo, men han vann. Vann du? Ja. Gick det bra då? Yes. Var du nöjd då? Jätte. Kommer du ihåg att där borta är toaletter och där borta är en glasskiosk. Mm. Där det finns dricka. Några valar finns det liksom inte i Stockholm. Mm. Nej. Yeah! Du vill också vara där och ge high five. Men Johan, nej, nej, det kommer jättemånga människor. Nu borde han komma snart. Nu kommer pappa snart. Emma! Ett och kraven bak. Och sen så gick han. Vi missade honom. Banne mig alltså. Eller tänk om han gömde sig. Ja, det var duktigt. Och sen så när alla andra kom så kom han fram i starten. Där kommer tomten! Heja tomten! Heja tomten! Tomten! Vi får se om vi ser smurfen igen sen då. Ja, hur många varv ska det vara? Nej, det var inte. Eller kom bara i mål!